Hej allihopa och välkomna tillbaka till Backmans Garage. Idag så ska vi ta och byta bromsar på frugans V70. När man står inför ett sånt här bromsjobb så kan det vara rätt krångligt faktiskt att ta reda på exakt vilka skivor du ska ha, vilka belägg du ska ha, vad det ska vara för storlek fram, bak, hit och dit. Och i detta fallet så valde jag, för att det fanns tre olika varianter på den här bilen och jag kände, jag visste inte och jag orkade inte lägga ner energi på att plocka loss allting, mäta och sen beställa, utan jag kontaktade gtech.se, skrev in mitt regnummer, valde Zimmermann och tryckte på köp. Och så kommer allting och det kommer passa exakt till min bilmodell. Så det kan jag starkt rekommendera. Nu slösar vi inte mer tid, utan jag plockar ner det därifrån och så går vi igenom lite grann vad det vi kommer använda oss av idag. Men vi har en liten sats här med insexnycklar, torx, kan vara bra att ha. Kommer behöva en stor torx och sjuans insex vet jag i alla fall. Sen har vi en slagmejsel, om det skulle sitta fast riktigt ordentligt så kan man använda sig av den. Vi har halvtum, 380, lite fasta nycklar, hylsor, dragskaft, spärrskaft. Stålborste, en liten fil kan vara bra att ha för att göra rent. När det kommer till bromsskivorna så har jag valt Zimmermann Seacoat, vilket jag tycker är fantastiskt bra att de lägger på den här beläggningen som gör att de inte rostar och ser så fula ut efter ett halvår. Så absolut en favorit för min del i alla fall. Sen innan man gör ett sånt här byte så har jag ju kollat runt lite på YouTube och det brukar ju sitta fast de här grejerna. Så att jag har tagit fram plan B här, plan C och plan D. Så att vi ska nog lösa det här. Så där, då sätter vi igång och vi kommer börja med att svänga fullt höger för att få ut bromsoket på den här sidan så att vi kan komma åt grejerna lite bättre. Vi börjar med att ta bort det här klipset som sitter här. Så enkelt ploppar det ut. Det sitter det här med en liten hake. Sitter den i här bakom. Bort med den. Nästa grej vi ska göra är att plocka bort själva bromsoket här och det gör man genom två stycken skruvar här på baksidan. När ni kommer till baksidan här så kommer ni hitta flera stora torxskruvar så här på bromsoket. De ska ni inte röra, utan de enda ni ska fokusera på det är de här två som är under plastlock här. Slita fram en skruvmejsel och så bänder vi loss det här plastlocket och under här kommer sitta en 7 mm insex som vi tar och skruvar ut. Med de här två skruvarna ute så är det bara att ta loss bromshoket. Sådär, då var bromshoket borta och vi kan ta en närmare titt på bromsbelägg och skiva här. Och här kan man ju tydligt se att det var dags att byta de här beläggen. Ja. Helt klart godkända att byta. Nu verkar jag inte sitta jättefast här i alla fall, så det är ju ett bra tecken. Men ja. Det var hög tid för byte i alla fall. Steg nummer två här är att ta bort själva bromsokshållaren. Och det gör man genom två stycken 18 mm skruvar från insidan. Så vill jag bara visa här att jag har hängt upp bromsoket i fjäderbenet här med en liten stropp. Det var ganska svårt att få till det här så att det inte blev böjningar på slangen. Men ja, det fick bli så här i alla fall. Så det vi ska göra nu är att lossa på själva bromsokshållaren här. Och den sitter med två stycken 18 mm skruvar. Så i detta fallet så ser vi till att lossa den nedre först. Om man skulle lossa den övre först så kommer den här hålla på att hoppa fram och tillbaka när vi lossar på den nedre. Så att... Sådär, nästa grej jag tänkte ge mig på är att ta bort skivan. Så där, och för att lossa skivan här så börjar vi med att lossa den här torxen som håller fast skivan. Och det är en T50. Nästa steg här då är att slipa av här på anliggningsytan här så att skivan har en plan yta att ligga emot. Det är inte så mycket rost på denna så att jag tänker att vi klarar oss nog med ett lite finare slippapper bara.
Så där då har jag tagit och gjort rent ytan här. Först använde jag mig av en stålborste och sen gick jag på med en slipduk. Och så putsade jag bara av ytan här så att den blir blank och fin och len. Och man ska liksom inte känna att det sticker upp någonting eller att det är ojämnt. Utan det känns bra. Nu är det dags att sätta på skivan här, men innan vi gör det så vill jag lägga på lite fett. Och det här med fett är ju en djungel alltså. Många använder kopparpasta, vissa använder grafitpasta. Jag använder mig av silikonpasta för bromsar och jag har varit riktigt, riktigt nöjd med detta. Jag var en sån som använde kopparpasta och sånt innan, men jag har bara lärt mig med tiden att det håller liksom inte. Det kanske sitter där i några månader och sen kommer det massa vatten, fastnar i det och sen fastnar det skit och så blir det bara ännu värre nästan än vad det var från början. Men när jag börjat använda det här så har det faktiskt stött bort allt som har hamnat på den här ytan. Och det håller sig liksom hyfsat rent och smort. Så att jag kan starkt rekommendera denna. Tunt lager på. Inget tjockt här inte. Det ska knappt vara märkbart. Och så glöm inte att dränk skivan i BreClean så att ni får bort fettlagret som kan ligga på skivan. Nu är det dags att göra rent bromsokshållaren eller bromsbeläggshållaren. Ja, kärt barn har många namn. Men det är den här som bromsbeläggen sitter i och här ska ju bromsbeläggen glida i de här spåren här. Men det gör de inte så himla bra nu för att det är fullt av skit här i. Så det måste vi ta och få bort. Och jag brukar använda mig av en kombination av filar och kanske en skruvmejsel, platt skruvmejsel och vanlig stålborste. Så vi börjar med en stålborste så ser vi lite var vi hamnar. Det blev inte riktigt perfekt med stålborsten här så att vi går på lite grann med filen. Lite lätt bara så. Värt att tänka på är att det är rosten vi är ute efter. Vi ska inte försöka slipa ner godset här. Även om det ser ut som att jag gör det så jag håller mig alltså en liten bit ifrån. Jag vill bara knäcka av det värsta av rosten här. Men ni ser, det är lite rost kvar. Det är inte superblankt, men bättre än så här blir det nog inte. Utan att gå för djupt in i metallen, och det vill man ju inte. Man vill ju inte slita ner hela den här hållaren, utan slipa av rosten bara så att det blir fina vägar här. Så räcker det jättebra så. Då är det alltså dags att sätta tillbaka bromsokshållaren. Men innan vi gör det så tar vi och lägger på lite blå Loctite på skruvarna. Sådär. Sen ska vi även ta fram våran plastilub igen. Ta lite på fingret. Och lägg på lite på glidytorna på bromsokshållaren så här. Se till att inte få det på insidan här bara. Man vill inte ha det så. För då kan det här komma i kontakt med skivan och det vill man inte. Utan man vill ha det rent här inne. Och så bara på kontaktytorna. Lite grann. Det behöver inte vara allt för mycket alls. En viktig detalj att tänka på innan du trycker tillbaka kolven i bromsoket. Det är att kika så att du inte har för mycket bromsvätska här i. För att ibland så fyller folk på här. För att den ska komma upp i nivå. Och trycker du då tillbaka kolven så kommer den här svämma över. Och det skulle det förmodligen med all sannolikhet göra. Om jag trycker tillbaka kolven här nu. Men vi får lära se. Jag får hålla lite koll här så att det inte svämmar över när jag trycker tillbaka kolven. Där, kolven i bort. Om man har en liten äldre bil, nu är den här en ganska ny bil, den här är ju bara 5 år gammal så att sannolikheten att det är så mycket skador och grejer på de här gummina här är ju små. Men det är alltid bra och man kan alltid ta och köra ut den här kolven och kontrollera den här damasken. Se till att inte köra kolven för långt bara för då ploppar den ut. Men på den här bilen ser det okej ut liksom, det är så pass nytt allting så att det ska nog funka bra. Så börjar vi med att sätta i
bromsbelägget här i, och jag har ingen smörja eller någonting på själva bromsbelägget, utan det får räcka med det lilla som är på bromsokshållaren här. Tryck i belägget här och så sätter jag i det andra belägget här. Så. Se till så att man kan glida ordentligt, det är ju inga problem. Så nu kan vi vika ner eller sätta tillbaka bromsoket här igen. Så där, då var bromsoket på. Nästa grej vi ska fixa är glidpinnarna som ska in här bak. Det vi ska göra nu är att göra rent de här glidpinnarna, och det är bara att ta en stålborste eller något liknande och få bort det här så gott det går. Så jag återkommer när jag har gjort det. Och de borde bli någonting i den här stilen, rena och fina. Jag har enbart gått på de här med en stålborste, så att det är ganska snabbt och smidigt. Nu ska vi ta och lägga på lite plastilub på de här och sen stoppar vi tillbaka dem in i bromsoket. Så tar vi och skruvar tillbaka dem helt enkelt. Och så får vi inte ta och glömma de små plastplupparna här. Då har vi kommit fram till sista grejen att montera här, och det är det här klipset här. Borde man kanske egentligen byta ut, den finns som utbytesdel. Men jag snålade lite på den faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Då är det bara att svänga tillbaka i hjulet så är vi färdiga. Nu ska vi även ta och fixa bak också. Men jag vill egentligen bara passa på att säga att innan ni sticker ut och kör. Om ni säger att ni bara har bytt fram och kollar på den här grejen bara för det. Så se till att trycka på bromspedalen ordentligt innan ni sänker ner bilen och börjar backa ut. För annars så det tar några pump innan bromsarna börjar fungera. Så att glöm inte det. Se även till att kontrollera vätskenivån i bromsvätskebehållaren.